Tjena, tjena. Välkommen till Kumla TV. Jag står här med Simon Arén efter straffvinst mot Linde. Hur känns det? Ja, det känns jävligt skönt. Speciellt att vinna mot Linde. Det är det bästa. Ja, det är alltid lite speciellt att vinna mot Linde, eller hur? Ja, det är klart det är det när man känner massa killar där. Så, nej, det är skönt. Vad tycker du om matchen i helhet då? Vi öppnar bra, tycker jag. Jävligt starkt. Men den har väl några dippar under matchen. Sen är det väl jävligt synd att vi släpper in kvitteringen där i slutet, men skönt med vinst i alla fall. Då tackar vi från oss och önskar er en trevlig